Det handlade om att en vanlig man då, det är förresten en tjej. Så allting såhär jättebra i deras liv, så de är hur lyckliga som helst och allting såhär superverkligen. Han är trevlig och skärmig och ödmjuk. Hennes kärlek med hennes pojkvän tar slut för att han är otrogen. Men hon bor i en liten stad så hon kan ju inte lämna honom. För hon är kär i en aristokrat och de får inte vara tillsammans. Och han ville ju inte vara det, för han växer i en kristen familj etc. Hon förlorar armen efter en hajattack. Så då väljer såklart den dåliga sidan. De väljer att börja råna banker. Det var på grund av att han var fattig och hon var rik. Han sitter med sin dada. Så kommer han då lite småfull. And of course we know that any second now they're both gonna realize who the other is. Så då bestämmer de sig för att gå in på en hemsida och så byter de hus typ. Polisen har haft span på dem hela tiden. Vad gör han? Varför gör han det? De blir skjutna där killarna. Så rymmer den här lilla pojken då det. Och hans föräldrar går bort i en bilolycka som antagligen inte var någon bilolycka utan hon ligger spänt fast på en bänk. Därför de måste det ta livet av sig för att huvudet fastnar i röven på honom. Hon måste lita på honom för att han ska kunna ta ut henne. Så hon vet inte alls om hon ska stanna eller... Och vad blir det för liv? Det är amazing alltså.